Precis. Jag fick en däcklista och lite rolig information också. Vadå? Nej, Niklas kände att det var inte rätt läge att köra någon slivsan han. Så han märkte på det? Ja, han tyckte, nej alltså just Mardu. Jaha. Jaha, okej. Okay. Känns lite fel att sitta här och... Nej, det är riskare eller vad? Eller vad? Han spelar blåvit med Sultai. Ska vi se, han är igång med Island. Han tror inte vart. Nu lever vi väl sin telling timer då. Det är två telling timer. Nej, åh! Den 1-3 Exalted. Riktigt bra kort. Nej, två. Vad är det? Nej. Eller kanske lite. Erik Sundberg hade inget två dropp. Niklas kommer slå för två här. Nej, den har Exalted. Exalted. 1-3 Exalted. Vet du vad jag tänkte på? Ja, precis. Finns inte så mycket i det här sättet, tror jag. Remand sitter han i handen också. Ja, det är ju kontinuerligt alltså. Ja. Han sitter där, Vapor Snag. Niklas har inte riktigt pratat om hans nya, man hör ju... Niklas har vi snackat massor om. Ja. Jag tror men om vi har inte haft hans stycken. Ja, vi har inte sett honom på streamen. Vi har inte sett den. Ja. Tre Vapor Snag också. Ja, tre Vapor Snag, flera telling time. Men Thief of Hope. Remand direkt på den. Ja. Det kan han väl unna sig. Ja. Det är tempo. Ja, precis. Drar ett kort. Det är time-walk liksom. Mm. Fyra var... Han har ju gott om länder. Fortify. Jag ser en Fortify en Vapor Snag i handen. Går två i däng. Och en Norrland. Blinding Soul Eater är riktigt jobbigt. Blinding Soul Eater är jättebra. Här har vi en Cloud Elemental också, så... Svingar luften ganska bra. 2-3 för 3. Kan bara blocka andra flygare här för mig. Mm. Läste jag förut. Två stycken narkolepsi. Ja, han har en i handen tror jag. Två är så. En Thief of Hope ser vi här igen. Mm. Precis, men Exalter har slagit tre. Han slår på ingen svinga för tre i luften. Mm. Men blockar tillbaka sen. Mm. Han drog kort. Vad har vi rätt nu? Land. Drog han för turen tror jag. Så han har 4-5 Vapor Snag och 2 planes i handen. Inte riktigt, inte jättehäftig hand, gör inte så mycket, svingar för 3 här, men han är ju bra bräde. Men Erik Sundberg vill kanske riktigt hänga med. Inte för tillfället. Nej, men han fick ju börja spela spänst för 4. Ja, men precis. Dwarren Greed drog han nu här, så nu får vi se om... Ja, det har vi sett. Ja, det har vi sett. Två matcher i semin där. Ja, just det, det hörde jag. Så... Från Werner kan spela runt det och han har koll på att den finns. Jag tror inte han har någon koll alls på att den finns i Sundbergs hand. Nej men... Eller inte i handen i leken. Ja men att, att spela runt den i svartvit. Mm. För att det är ju... Här har vi en... Skattling... Death. Så den trigger. Ja, funderar på vad ska göra. Och så Vapor Snagga. Det behöver jag absolut inte göra. Nej absolut inte, det är inte så bråttom nu. Nej, det är ingenting. Nej. Den trigger. Ja, men sista så den ska springa istället. Fortify har han också. Men ja, precis. Det är ingen idé att lägga den nu. Drar. Drog ett till land. Nu börjar det bli lite mycket land för Werner här. Ja, han har ju alltid eller snorn. Ja, fast åtta länder vill man inte riktigt hitta. Ja, han har sex i spel nu och två i handen. Sju kostar den. Fem mot två vid. Han kan vänta och slå för tre här. Sundberg ner på 11. Sorry, ja det är. Vill han verkligen lägga mig på snack nu? I Thief of Hope också. Så tar Sundberg upp ett. Nu på 10. Jag vet inte vad jag tycker om det. Den känns inte som det åstadkom någonting direkt. Den sänkade igenom lite till, men... Ja, men kanske också tänker att han måste bara... Ja, för att Erik Sundberg har så mycket kort i hand liksom, och Niklas har ju... ingenting, i princip.
Ok, toppen er snor nå, jeg vet. Ja, det er game. Ja. Han kan jeg det också. Jag tror du kommer ihåg att Sölberg inte har ett enda svar på eller snor. Ja, det var ju en, det var Dismember och Nimbus Inversion tillsammans då. Ja, precis. Mm. Men det var inte, det finns inget annat direkt. Nej. Lägger du i Salka? Men det är ju det, det är två, bara, det kan jag två till för folk, det blir en trigger här. Alltså nu kommer ju Niklas, nu kommer Erik börja dra ganska mycket, traina väldigt mycket liv. Måste ju han dra bra kort här. Se, såg vi. Ett island, ah, det är tungt alltså, nio länder. Fjärde landeparad. Ja, fjärde landeparad. Det är jobbigt nu för Werner. Slår tre i löften. Han fick blocka låsa. Nej. Lika bra svinga. Men det är liksom väl det är två triggers med FIFA folk nu. Ja. Mm. Han har länder och 45. Länder och, två länder och 45 på handen. Det är ju faktiskt ja, det är inte mycket tyvärr. Det ser ju inte lite bra sönder har han, men också länder. Plains, Swamp. Det var en Greed. Och så två år sedan då. Men det blir ju ganska mycket. Ja. Där har vi femman och ängen. Så det är två triggers där. Ja precis, det var ju som möjligt också. Som en eller snorna ja. Men då är det bara en 2-2 flyger in så häftigt. Men den blockar ju också Cloud Elemental så nu är det... Nu är det ja, det är jobbigt för Värgar. Det är Lishnorn och Bust nu. Telling Time kan han ju dra också för att den tiden tror jag han har. Mm. Men nu däremot, vad är, tror du han lägger Fortify nu? Jag tror han blockar en Thief of Hope och lägger Fortify plus 2 plus 0 till sina gubbar för att äta en av dem. Ja, det är nog... Det känns som man behöver göra det här för att annars är det jobbigt mot Very Greed här. Och det är precis vad han tänker. 45 plus 2 plus 0 till sina gubbar. Har Eriksson Very Nimbus Inversion? Ja, det är helt svårt. Ja, det är helt svårt. Det är nej, han tar 6. Går ner på 10. Mm. Så 10 lika nu, så då får vi se om toppen på leken är ställd mot Niklas. Ja, det är ju rätt avgörande. Ja. Ska det vara 15 andra bra? Nej, det skulle vara tyst. Men det finns många kort som inte gör så mycket här heller. Vapor Snag gör ju inte så mycket. Ja, vad drog han då? Han ligger kort längst bak, man ser ju aldrig. Han drog Island. Nej, 15 till landet rad nu. 10 länder tror jag han har kollat på. Ligger nog 7 kvar i leken. Han svingar. Ja, han bitar. Ja. Liksom är det på 7. Ja, det finns inte så mycket. Som är väldigt blockad heller ifall han är helt uttappad. Ja. Ja, men han slår ju. Eller vad har han blockat? Nej. Ja, bara länder. Ja, han skopar nu. Så, 1-0 till Erik Sundberg. Åh, till för folks. Ja, till och med så att Erik sa, nej, jag blockar med ingen. Ja, då skopar han. Ja, men så Niklas bara, nej, länder. Nu ska vi se om vi hittar något här. I sideboard. Ja, det är lite den gutter snipe, heter den så? Tror du den kommer in? Den är bra. Ja, den är riktigt bra. Varför är den? Den där för inte den ligger i Remain. Och så 3 för Evoke. 3 för Evoke och 6 för vanligt. Tror jag det. Han ligger in, eller inte lägger in den. Spelar nog hellre en sån än en Telling Time kanske. Studs kanske inte var bäst om man hade legat i sin. Ja, men Baku är en bra mot. Ja. Vad fan. Det är 4 Telling Time-leken mot 4 Baku-leken. Det känns som att de var själva i sina arketyper. Ja, skulle eller Telling Time är nog inte en arketyp direkt, så fan.
Jag tror att det var ganska många som var hyfsat ensamma i sina arketyper. Det brukar ju bli så att någon hittar ju sitt och då man ser ju alltid någon, man ser någon scen, alltså tur, pack, pick 4-5 baku och då är det ju ganska öppet då liksom. Ja, firma på de bästa arketyperna var de där färgklara. Ja, alltså de som sägs vara bäst var ju grönvit tokens. Mm. Och den domainleken då, när du spelar, spelar rödgrön med Savage Twister och... Ja, just det. Det var det som var basen, var det? Mm, precis. Rödgrönt med Rapid Growth och Wild Wilds och... Jag tänker att några samlare skrev förut, ja. Man får ta vitt i sin lek, med 45 liksom. Ja, precis. Helt vanligt. Ja, just det. Nej, du, inte. Ska vi se hur det blir här. Det är andra gången, eller andra dagen på rad här. Ja, vi som satt och draftade lite Modern Masters igår. Ja, var Sundberg med då? Nej, det var inte. Och det var inte, inte Werner heller. Jag tror inte det var någon som var med i Modern-turneringen idag, typ. Nej. Magnus kanske. Ja, det stämmer. Fast på något sätt så visar ju sig att man är ganska komplett som spelare, för man kan spela Constructed och Limited. Ja, absolut. Mm. Så, eller så är man som mig och Tommy inte kan spela något, därför vi sitter här. Ja, men det är lite som att vara tävlingsbana i fotboll liksom. Ja. Man kan spela, man kan bara skälla. Ja, precis. Det är enkelt att säga på domaren vad han gör fel och hur alla andra spelarna skulle spela. Eller så gör man så att man själv går och blir domaren. Ja, det går också. Som man kan kalla på spelarna. Ja, du. Vilken auktoritet man har. Det är därför jag blev domare, för att kalla på spelarna. Mm. Ja, det är skönt. Nu är vi igång i finalen här. Ska vi se vem som får åka till Stockholm. Om Erik Sundberg tar den här matchen också, eller om Niklas får hitta lite mindre länder den här gången. Två måla. Ja, det är bra dropp igen. Har vi en Cameo of the Ancient Law nu? Ja, precis. Mm. Det är bra mot narkolepsi. Ja, verkligen. Mm. Svår hemma index. Ja, precis. Med indexbjörnen mot narkolepsi. Det blir lite bättre med ljus. Ja, det blir det. Ser du det här på skugga på lågkulla? Mm. Små syns de. Helt plötsligt. Ja, det är väl någon av de lamporna sitter där bak. Då är det bra att paja två av dem. Ja, hon är väldigt känslig, ja, verkligen. Han slår för två, ja, han kommer inte blocka. Det är att kämpa när han ligger på 20 för att gå ner till 18, det känns lite tungt. Det går inte på det. Ska vi se vad han hittar på nu. Second main. Han gjorde inget då, för det är vi tillbaka till Eriksson Bergstur. Slog för två. Ja, till narkolepsi är inte så jävla häftig. Så Eriksson Berg fixar lite card advantage nu. Telling time, här kör vi! Chainar dem. Ser vi Island, Cloud Elemental, Plains, om jag inte helt fel. Kan tänka mig. Ett botten, en toppen i handen. Jag spelar ju hellre, jag spelar ju hellre Anticipate oftast, för oftast vill du hellre ha en. Mm. Men Anticipate finns ju tyvärr inte här, så man får nöja sig med Telling Time. Väldigt situationellt. Absolut. Vad har vi nu då? Fyra måla. Temat av Mirroring Crusader. What? Oj, oj, oj. Har du inte sett den? Den har vi. Här så. För att tänka på en svart. Det är ju rest liksom, som man kan ta hand om den. Nu har ju Erik Sundberg en rest i handen, så det är ju bra för honom. Ja, då vet jag inte det. Jag tror inte det. Ja. Det är jättebra. Ja, riktigt bra. När vi gick igenom på sport, jag såg Erik faktiskt. Mm. Jag fick ju kolla igenom den lite snabbt. Jag reagerade på 4 Telling Time i alla fall.
Ja, men det ser ju olika fokus. Ja. Blåa kort är för mig inte de roligaste korten. Det är dra kort är det bästa man kan göra. Alltså. Det gör man. Vill du se det med exalter gammal? Mycket så. Åh, slå för sex. Nej, nej, men det är liksom att måste lägga rest här. Ja. Ja. Och det kan jag tänka mig. Förstår jag. Eller ja, vad har du? Nej, på stäget sin vän Crusader. Ja, han går såhär. Nej, det är faktiskt inte på en play i läget. Nej. Nej, jag skulle kanske vänta till end of turn skulle jag, men annars så var det fortfarande vettigt. Men Crusader, vad har vi mer? Land. Cloud Elemental. Fortify och... Jag ser inte vad det sista kortet är. Jag vill inte se det. Finns det ett svar till i Sundbergs lek för... En till rest. Ja, han har det annars så... Här är det nog ja, Dismember träffar ju inte. Plague Resolve kan fungera inte. Nämligen Simbration fungerar inte. Ja. Okej, inte dubbelåka heller, men... Ja, det är inte bra. Ska vi se vad det är. Är det till rest här? Nej, en Baku. Ser ut som. Mm. Baku kan ju tappa ner den, som tur är. Ja, om man har trigger. Ja. Den ser tur ut. Det kommer att se många av det här. Den här matchen. Mm. Passar turen tillbaks. Kan jag tänka mig se swing för 6 här? Ja, med Fortify också. Han står för 10 nu. Kan han göra? Hur mycket ser det om den inte blir blockad? Då blir det ju 2 mål. Han exalter trycker här. 6? Eller? Han kämpar. Ja, precis. Så. Eller Snorn ser jag i handen nu. Så. Ja, men han bara 6 mana. Ja, det är ju hejdå ifall han... Ja, precis. Men han är inte så stor press direkt. Det är inte så att han förlorar nästan den här rundan. Nej. Ja, det är bara tills för mig. Mm. Fortify eller Snorn har Niklas i handen. Och Erik Sundberg då. Riktigt fuskort här. Ja, det är bra. Med mer än Crusader. Mina får inte fokus vara dina för minus. Jaha, den är tung. Inte lite. Ser vi lite på poke här kanske? Och det är ju inte dåligt att det är en 4-7 här egentligen. 7 är runt på det. Ja. Jag vet inte, det spelar inte så mycket roll. Fan, det finns så många gubbar som kan slå mot... Nej, man heter med de här 2 minuter. Nej. Han har... Han har Restless Apparition. Och Adler, Moonlit Strider. Hikari. Han har 6 kort som överlever. 6 creatures som överlever. 1-4-orna. 4-4-an ängen. Och 2-2-an med precis... Drainer. Nej, han har spelat Ancient. Och passar turen. Cloud Elemental. Jag sitter och funderar på nu. Ja, precis. Han funderar på att han ska slå. Ja, klart. Han kanske kan slå med båda sina gubbar. Det är Niklas på 11. Han kanske har Devouring Greed i handen, liksom. Och då har din block här, liksom. Han lägger inte Fortify, alltså. Det skulle jag kunna tänka mig göra här. Han har Fortify. Lägger Fortify och blir av med backen. Intressant är att han väljer att öppna upp sig helt och hållet för mer än säger. Ja, men nu har han backen. Ja, just det. Ja, precis. Han ville då slå dem med Cloud Elemental istället. Mm. 3. Och så, vad har den handen nu då? Telling Time. Hittar han landet. Ja, det lär han göra. Mm. Precis. Ändå turn tappar han den. Men hur mycket är han på? Land, är det Explorer? Ja, precis. Nej.
Det tror jag inte. Niklas är nog inte den personen som slår rollar. Men är han Dvarin Greed nu? Kan Erik vinna här? Med Dvarin Greed? Det är ju en skada, det är Triggers. Det är två Triggers här. Kan han... Han har inte mana nu till. Nej. Så nu ser jag vet inte om Erik Sundberg kan klara sig ur det här som sagt. För att om det inte ligger en telling time på topp 3 korten. Eller om det är en han lägger telling time nu och ska leta efter ett land. Efter ett land, ja. Precis. Telling time, ja. Eller vi hittar Vita Island, telling time och Air Turbine. Lägger vi telling time. Lägger man på botten tror jag. Han lägger till och med time på toppen istället. Ja, jag tror inte han blir det. Nej, han behöver Darius här runt en. Nästa tur så kommer det. Svingar han för 6 här. Han ska bara blocka in. Ja. Ta 4. Han är på 6. Ja. Och nu... Nu ser han inte... Nej, nu är det game. Det är... Det tar flera, men det är ingen idé att tänka direkt. Här han gör ont liksom. Är det snor? Liksom när jag bara stirrar. Ja. Jag har ju 0-1 kvar. 0-2. Man tappar Crusaden för att slå för. Ja, slå för 8. Men jag exaltar trigger slå för 10. De andra slår ju för värde 2, 6, 8 slår han för de andra två gubbarna. Mm. Nej, det finns inte mycket exempel jag kan hitta på här. Men han nu spelar ju fort. Mot här med den. Kan du? Han tappar Myrn Crusader, annars dör han ju. Mm. Han kan ju blocka i och för sig med sin 0-2. Blåa slår med... Ja, ah, han får solskifta tillbaka sin 2-2 till handen, tyvärr så den gör inte jävla mycket. Det är en spänn, en trigger. Ja, precis, en trigger. Mm. Är det bara slå för 8 här, va? 4, 5, 6, 6, 7 blir det. Ja. Ja, lite mot sig nu va. Men det var så här 13 timmar, nej 15 timmar, men ja, 15 timmar. Det är gött som nu. Ja, men det är slopp här, nej, 15 är liksom. Nej, det finns inget. Det är bra, det är sista matchen, avgörande match nu. Ska vi se, bra magic. Ja. Det är extra roligt när de väljer att faktiskt spela ut finalen också. Ja, absolut. Gör något annat. Ja, som vi diskuterade förut, att när vi spelar om ju så vinnaren, vem som inte vem som får sin förregistrerade pool i Stockholm liksom. Det är bra att slåss om. Ja. Och ha förregistrerad pool. Mm. Ja, det är ju jobbigaste med att spela limited, det är ju att regga seed pools. För att då ska man regga varandras och ska man skicka runt listorna. Så ska du sitta där och bara öppna två planeswalkers och skicka iväg den sen. Och så får du någon med 4 länder istället typ. Det är lite troligt att vi inte ska använda den här. Goif-tärningen, vi syns inte. Nej, det är ingen som ser oss. Vi har ju en goif-tärning, men den får vi nog använda imorgon. Imorgon kommer man att börja. Ja. Var man en, vi har sett goif idag. Ja. Och imorgon. Den var väldigt liten då. Den fick inte vara stor. Typ. Jo, 6 var jag. Ja, men det var Terminator en gång. Nej, inte Jim 3. Nej, Blood Moon var i spel. Nej, då skopade han. Nej, han skopade när han såg... Han hade ju Molten Vortex. Med Loam. Så skjuter 6 där. Och så slår för 6 med... Goif.
Det är inte sant. Ja. Det var ingen kombo då. Det finns ingen kombo i standard med den. Nej, men man är det modern. Mm. Jag vet inte. Inte så rätt. Men typ så en mediocre sändelse kombo. Nej, fast den är nice. Den har jag spelat den. Han är vet den collected. Ja, Absan Company. Men man spelar ju man spelar ju en asnice lite med Summer Bloom, men fucking utan Ja, man spelar ju den med Lotus Cobra nu och flushar och grejer. Spelar man i, och det är precis samma lista då, med fyra Lotus Cobra. Och spelar man de här som tappar upp sig själva och ett land. Du tappar upp den och snappar den upp ett land. Mana Alver typ. Ja, du är antappar länderna. Ja, precis. Mm. Tappar man upp de här Karoo länderna då? Ja, precis. En gubbe här alltså. Ja. Det finns flera gubbar, man har några stycken. Mm. Det finns ju ett Nosium ring också. Så du fick sådana för din tre? Ja. Vad händer? Ja, trippelkolla brädan. Livet är bra. Ja. Jag får inte hjälpa. Det var lite enklare. För att äta. Jag ska räkna matte på det sen. Mm-hmm. För Erik on the play här. Det är det för gubbe? Surkastad play. Vilken är det? Som Niklas sa det, Surakas Bellblade. Ingen aning. Uppenbarligen väldigt. Jo, det är ju en 2-1 för 3 legenden. För blå, brun. Och så när du kastar en instant eller sorcery så får du lägga en counter på den. Mm. Och sen så får du skjuta X i en creature där X är mycket counters bland på sig. Du är telling time. Mm. Jag tror det är i princip nästan så den här. S du är. Surakar. Ja, whenever you cast an instant or sorcery spell, you may put a charge counter on Surakar spellblade. Nej, det är när man slår med den. Ja. Det är så det är. När den gör combat damage to a player, då får du dra X kort. Oj, det var så det var. Inte när jag skjuter inte någonting, utan den drar bilder gör det. Mm. Så du får den för counters när den charge counters när du kastar spells och så får du dra massa kort. Erik Sundberg går snabb mulligan och Niklas också, så det är båda är på 6. Vem tror du det är? Det är bra för. Jag tror det är bra för Niklas som har 4 cantrips liksom. Han har ju mycket bättre händer. Han kan ju hålla på 2 land och telling time liksom. Det var det som följde med hans tändning. Ja, precis. Och Erik Sundberg då, han måste ju ha ett visst antal. Alltså hans lek blir mycket sämre efter Mulligans för att hans lek har ju synergier. Han vill ha så många spirits som möjligt. Och, så, och han behöver ju x antal spirits för att vara ring greed och liknande. Många triggers på typ av hope och liknande. Possiblessing känner man. Det känner man ha tagit ut. Oh, har du inte sett så mycket removal, han har sett arrest. Men den fungerar ju vapersnäggot. Ja, precis. Kanske lite bättre med... Jag såg inte, 2-6 nu. Markrips. Ja, det har planes, telling time. Ja, båda keepar, scryar. Hur ligger de? Nu ser vi den så ökar. Ja, det tror jag. Eriksson börjar på toppen. Och Werner ligger på botten. Mm. Så, go nu då. Game 3 i våran GPT Stockholm. Mm. Ska vi se om Erik har en ancient law som 2 drop. Eller inte. Niklas. Plains. Ingen island detailing timer inte. Jo, det var det. Det var ett island. Då måste han dra det. Men det var väldigt viktigt. Han har ju den tapparen, Blinding Soul lite, heter den så? Mm. Den är ju riktigt bra.
Inte jättebra mot den här matchen just. Men den är fortfarande väldigt bra. Så har vi en telling time här. Och nu, så nu är Hans Mulligan nästan foilad telling time till och med. Mm. Det tror jag han hade en. Så nu, liksom, nu får han tillbaka sina mulligans. Niklas on the draw och har en telling time här. Ja, han kan ju lägga upp sina blåsning. Ja, precis. Nu se vad han har nu. Nu har han sörkar. Spelbred kanske. Mm. Han spelar. Ja. Passar turen. Ja, det är bara lätt. Rares liksom. Det är väldigt rare. Ja, det är det. Blå gubbe. Så måste göra skada liksom. Det är, så. Mm. Det är klart att innan om man går förbi som blocker så kan man spela en ny stack. Ja, så kan du spela Vapors. Alltså nu är ju Vapors där jävla bra. Mm. Stötsa en gubbe, dra i kort liksom. Det... Och det attackerar Erik. Ja, slå för ett, ja. Två gör han. Ja, måste han ha en 1-4 nu känns det som. En Thief of Hope. Och sen en trigger, precis kan han tappa ner den om han lägger det för... Man lägger nog in sin telesorceris. Han har... Han har gått om länderna. Det är väl att han först innan. Han går in i combat nu. Mm. Har han översen? Jag vet inte. Telling time nu. Men han... Nej, han spelar den. Mm. Ja, precis. Så nu kan han gå in i combat. Så får han tappa den eller inte. Slår han, då kommer han inte, då kan inte Erik Sundberg blocka. Och han, jag vet att Niklas har en telling time. Det är inte han växer ju inte. Nej, det är inte. Det är sant, det växer ju inte, det är klart. Den blir ju en 3-2 då. Kommer då han blocka tror du? Man slår, 6-8 trigger. Men han precis, han vill tappa den blocka. Så då tar han sin passaturen tillbaka till Erik Sundberg. Tre land i hand tror jag det var. För Erik. Ja, här med sin blad. Så det var ju väldigt bra. Mm. För att nu han drar får tillbaka för sin mulligan. Men det var två land. Va? Jag tror det var swamp, swamp. Så jag tror att hans hand är plains, plains, swamp just nu. Fortfarande. Är det fortfarande? Nej, jag tror det är plains. Det är rest, ja. Rest, plains och okänd. Ja, en celestis sanctuary. Mm. Så då är det tre land och rest i handen. Och ja, det kommer finnas till en telling time. Ja, precis. Så det kommer counter också. Ja. Den var jobbig här. Alltså två swamps på den telling bladden. Mm. Inte alls vad han vill säga. Ja, det passar turen. Telling time här. Ja, cloud elemental på toppen. Det är de länderna som man faktiskt vill... Då vill man ha. Ja. Han har mer crusader i handen nu också, narkolepsi. Har du så? Ja. Mirror crusader blir ju inte riktigt lika bra när Erik sitter på... Det hände ju förra matchen också, men det var ju Pressagan sin egen. Mm. Så nu slår han här för 3. Vi får se hur de blockar eller inte. Ja, det var nästan troligt att blocka. Ja. Blockar man med backer? Jag tror jag skulle hellre blocka med Thief of Hope här faktiskt. Ja, jag tror inte det. Jag vet inte alltså. Ja, de tradar. Ja, han var inne för att dra kort för det så att då är han förlorat liksom. Så nu, Mirror Crusader ser vi här. Mm. Och kan vi se mer? Han har narkolepsi på handen. Han passar turen tillbaka. Japp, keep. Eller är så bra? Redan med upp, ja, precis. Så det var japp, keep innan du gör det. Tar tillbaka till Fofo. Så han förlorar 1. Nu drog han den där Moonlight, Moon... Ja, så han kan tillbaka. 1-4, Moonlit Strider. Men Thief of Hope och... Jag tror det blir en Thief of Hope och en Arrest här nu.
Han hade borde ha varit bra till. Ja, han hade ju massa ladder. Så det är 6 man, precis. Funderar. Nej, det var kanske inte var en rest då. Var det den han hade, tror du? Mm, kanske det var, kanske för den var det så. Men det här är ju jobbigt. Ja, nu är det jobbigt. Mm. Nu ska han, kommer han ju ta 6 här. Om han inte har drog och har... Ja, det är så. Men det var inte en rest. Nej. Du vet när man inte ser han. Ja, så han har Remand och Cloud Elemental nu. Perfekt. Spel... Ja, Cloud Elemental. Och så passar du med Remand. Nej, Pristine... Ja, så Pristine Soul Litter nu. Riktigt bra. Passar tur med Remand uppe. riktigt bra tempo. Nu drog han en Thief of Hope. Spelar han säkert sin fyrmån och spelar sig. Eller spelar han en till Thief of Hope? Han spelar Thief of Hope nu. Så den trigger där. Mm. Jag har kom. Det måste han göra. Jo. Jag tror jag kommer att göra ingenting, eller hur? Nej, men Remandar den bara... Låt honom spendera... Tack för att det blir ju en läkare spel. Jag tror det. Vad drog han? Nej, det blir ju Roman. Ah, ja, men jag funderar på vad Niklas tror på Roman. Ja, han inte ser det. Nej. Ja, sen så skulle jag inte veta om han var heller, om jag såg. Nej. Eller Plains, Swarm. Eller Plains, Swarm hade varit intressant om Niklas tror. Ja. Jag vet inte vad det är, men... Jag tänkte på om det var bättre att hålla på Remander. Hålla på Remander tills det kommer någonting annat. Devouring Greed. Mm. Additional cost, sacka dina gubbar. Remander den. Jag tror att han kan klocka av ganska kort, men utan lite ens val. Nej, det är en 2000 klocka nu. Eller ja, till Hopen köper ju en hel tur nu faktiskt. Ja, vad som händer nu? Ja, jag tror det är spelarna att tiffa på. Ja. Precis, är det en trigger till? Men Niklas är ju inte någon av press direkt. Spelar Swamp. Han har varit kastrad på 2 typ. 6 lånar per nu. Mm. Han Cloud Elemental har han i handen. Island tror jag såg. Han slår för 6 här. Boom. Ja, det är han klockad liksom nu. Ja, jag vet. Passar turen alltså. Så han spelar inte spela Cloud Elemental. Vad har han med på nu? Jag vet inte. Ett sand i alla fall. Precis, jag vet inte vad det sista är. Är det narkolepsi tror jag han har. Dubbel trigger. Ja, det är bra. Han kan ner på 14 nu. Okej, pappa ner. Pappa ner 1-4. Slå för 6 ändå. Ja. Eriksson börjar sluta 2 länder i hand, 3 länder i hand. 4 kort har han, men det är mycket länder. Det blir lite som game 1 med Niklas. Han hade ju, såg inte det 10 länder i game 1 liksom. Mm. Här är mitt med Niklas lagt 2 telling time liksom och en remand. Han har ju fått hitta sina kort och precis leta och göra det han vill. Erik Sundberg har ju mullat och fått dålig miss på signing blood liksom. De... Niklas har ju kunnat obesegra i månaden. Ja, 4-0-1. Han gick 4-0 med sin Zoo. Bushwhacker Zoo körde han. Och Erik Sundberg spelade Absan Company. Ja. Så vinner Niklas den här och är obesegrad genom hela turneringen. Mm. Ska vi se, vem, vart är vi nu är frågan. Är vi combat? Slår min FIFA-pop. 2 FIFA-pop. Oj, jag dubbelblockar gärna. Vad kan han ha liksom?
Fortify representerar han i så fall. Men jag skulle gärna tänka... Jag dubbelblockar nog där faktiskt. För att det finns inget som tofferättar honom. Nej. Vet han det? Eller Niklas han kanske inte... Han är kanske, han är troligen orolig. Eriksson börjar bluffa det. Men jag kan inte komma på något i formatet som blir genom tofferättat. Det finns flera kort som är att... Det är bara removal eller pump liksom. Men det finns... Och det är liksom då... Så är det med sackaren? Ja, precis. Okay, i protection från Gena 2 ska man spela också med backup. Så nu är jag liksom leder i livet nu. Tifa folk gör en hel del alltså. Tappar ner. Ska vi se vad han kan hitta på nu. Planes drog han nu tror jag. Eller Snorn drog han med det. Mm-hmm. Ja, man har sex mana. Man har råd med den där. Och för sex nu. Nere på fem nu, så det är... Om en TLP så har inte Erik Sundberg någon spel i handen. Jag tror det bara länder. Och Werner med eller Snorn, Cradle Mental och fortfarande. Är det narkolepsi? Jag ser inte. Nej, Cradle Mental. Eller Snorn och? Nej. Är det narkolepsi? Känns som att han skulle spela inte. Han drog land, ja. Är det bara land? Ja, jag tror det. Två Celestial Sanctuary ser ut som. Man spelar med de länderna för att komma ner i antal länder. Ja, det kommer ner i antal länder. Och så för att du kan du keepa på typ två länder ibland. Ja. Och så har du för att... Så blir det två stycken länder. Ja, jo, den är jobbig. Ingen amuletta vigor här inte. Nej, nej precis. Så nu, men... Han har ett land på handen, nej. Niklas. Jo, han har ett land på handen. Det är det ett island? Ja. Det är det rackaren. Ja, det är islandet som jag suttit och funderat över länge. Eller Snorna. Då vet Joel, då ska du fråga mig igen. Ja, precis. Vad det var för namn. Eriksson, men alltså, jag tror inte jag spelar ingen roll med eller Snorna. Jag tror inte Eriksson kan göra något här. Han har, jag tror bara land så att då end of turn tappar Niklas ner. Så nu ska köra han då. Ja, han slår med allt. Så är det bara block och block. Ja, han ska blocka dig. Ja, precis. Han vill kanske stappa ner en gubbe. Niklas är ju uppenbarligen orolig över någonting. Mm-hmm. Jag såg Devouring Greed. När jag gör 8 här. Så Devouring Greed vinner just nu. Om man har den. Liksom det. Ja, precis. Fast Niklas sitter ju med blå manak också. Så jag vet inte. Han har Fortify, det är den han har suttit på länge. Det är den han har haft så himla länge. Så då, precis, ger han plus 2. Plus 8. Nej, den är tappad, så han slår på 4. Plus 8, han är för den. Ja, men... Är det på 16? Nu är det riktigt. Ja, han passar turen tillbaks. Jag tror att han kommer slämma ner Snorren. Ja, ja men det är klart. Spela safe. För att wipe hans bräde. Ja, visst. Han har ingenting att hämta på upp heller så. Nej. Han bara lägger sitt sjunde land och måste titta på honom. Ja, det är problem. Eller Snorren. Och? Liksom där. Kanske att han ska skaka hand där snart. Jag behöver inte skaka hand, låt honom slå. Han plockar iskallt. Ja, precis. Där. Bra. Stort grattis till Niklas Werner. Det är jättebra spelat. Helt obesegrad genom dagen. Imponerande genom två format. Modern och Modern Masters Draft. Ja. Men är du på pappret väldigt tveksam? Ja, det är fyra time nu. Men det var ju som han sa innan draften också egentligen. Han kände sig väldigt osäker på formatet. Ja. Sa han.
Ja, men det är bara att drafta, drafta goda bilderna. Ja, två games per snart. Två games per snart. De två games han vann. Men här hade han utan English Lord dock. Men det var Erik Sundberg fladdade ju så extremt på det. Men då ska jag, om jag snart ska försöka skicka in var vinnare. Så återkommer jag snart. Jag är bara en nu. Jag ska skicka in på listan. Ja, precis. Så det är väl sekunder ifrån en oerhört intressant intervju med båda deltagarna här från finalen. Ja, precis. Så låt oss ha ja, varje pojke. Ja, nu, Sundberg, nu med varje pojke.